Hjärt- och kärlsjukdomar är den vanligaste dödsorsaken i Sverige och varje år drabbas över 1,8 miljoner i Sverige. Jag är stolt ambassadör för Hjärt- och lungfonden och kommer starta insamlingar, donationsklasser inom yoga, andetaget och skrattyoga. Skrattyogan som stärker hjärta, kärl och lungor. Och min högsta önskan är att alla kan vara med och bidra, stort som smått. Varje bidrag går till forskning som är livsviktig. Februari månad är tema barn och hjärta i fokus. Och vår valp, lilla My och hunden Coco kommer vara med och bistå mig här. Så nu önskar jag att vi alla är med och räddar liv. Så håll utkik här och på Hjärt- och lungfondens kanaler. Och vi önskar dig en hjärtlig dag. Kom ihåg att ta hand om dig och hjärtat. Hejdå!